ifrån Kristdemokraterna, det är argument som ni alltid ska tvivla på när ni hör någon politiker säga att vi måste, för det betyder att de har inga andra argument. Från Maud Olofssons sida, vi ska nu bygga ut kärnkraften för att vi egentligen vill att den ska avvecklas. Genom att upphäva förbudet skulle det alltså bli mindre intressant att bygga nya kärnkraftreaktorer än vad det var innan. Det värsta av allt är att folket tycktes rycka lite på axlarna. Så det måste nog sägas ändå att vi har ett tungt läge för kärnkraftsmotståndet. Det är en enorm utmaning där vi måste jobba hårt tillsammans för att väcka engagemang och sprida kunskap om möjligheterna. För i verkligheten, utanför Rosenbad, så ser ju läget annorlunda ut. Sverige står inför ett stort elöverskott. Vi har en utbyggnad av förnybar energi som ligger framför oss, som redan är planerad. Som kommer att kunna bidra till att avveckla kärnkraftverk. Vi har dessutom enorma potentialer för att effektivisera och använda vår energi smartare. Den redan planerade utbyggnaden av förnybar energi och den potential för effektivisering som har räknats fram av Sweco, det räcker mer än väl för att vi ska kunna stänga alla de 10 kärnkraftreaktorer vi har idag. Och den möjligheten riskeras nu genom att regeringen istället öppnar upp för att bygga nya kärnkraftreaktorer. Det är inte en politik som kommer att leda Sverige in i framtiden på ett positivt sätt. Det är otroligt viktigt att vi tillsammans kan visa på möjligheterna med de nya förnybara energikällorna som kan leda oss in i framtiden och som kommer att se till att vi kan bli mindre beroende av just de fossila energikällorna och kärnkraften samtidigt. Därför att det är inte acceptabelt att ersätta ett miljöproblem i form av klimatförändringarna med ett annat miljöproblem i form av kärnkraften. Det är aldrig så att Sverige kommer att stå inför detta val, utan vi har istället de bästa förutsättningarna i världen att bygga vårt energisystem på förnybar energi. Vi har ett stort land, vi har stora tillgångar på biomassa, vi har fantastiska vindlägen, vi har kunniga tekniker, vi har en enorm effektiviseringspotential, vi har redan utbyggd vattenkraft som ger oss mer el per person än genomsnittet i EU. Det finns inget behov av några nya eller några gamla kärnkraftverk i Sverige.